Så. Hej allesammans. Nu har vi kommit en bit på vägen. Vi hoppar tillbaka till när vi börjar resan. Och så får ni se i nästa avsnitt vart vi är ungefär. Vi börjar med att lämna ett regnigt Sverige där det var 2 grader hemma. Eller ja, när vi lämnade så var det 5 grader för att temperaturen gått upp lite. Och sen så får ni se vart vi har kommit i nästa avsnitt. Men, nu är vi någonstans där det är väsentligt skönare än det vi lämnar i varje fall. Så häng med. Vi lämnar Sverige via bron för att sen ta färjan Rödby-Puttgarden för att komma vidare till Tyskland. Ja, nu blir det som vanligt. Nu blir det kaos så fort vi satte oss i färjan. Färjan skulle gå om 1,5 timme. Och så dukar vi upp lite mat. Och så blir vi framskickande. Men det blir nog bra. Eller något. Det var det. Det gick fort. Danmark, Tyskland. Några mil söder om Puttgarden stannade vi för natten. Klockan hade blivit mycket. Och vädret var väl ungefär så det som det var förra året när vi åkte söderut. 11 grader och regn. Men vi var äntligen på väg. Regn. Igår var det faktiskt fint hemma, sa Britta. Igår, idag är det regn. Det kan ingen tro på. Ja. Nej. Hon står och hjular på gräsmattan. Du kan väl inte stå när du hjular? Man säger så. Nu är det på väg mot Vintersvik. Obelink. Ja, nu vet jag fanka var vi är. Nu är vi i Hamburg någonstans. Autobahn var tydligen avstängd. Nu åker vi på någon kostiga genom industriområden och kullersten. Jag vet inte alls vad det är. Vi får väl se om det kommer ut. Det är tur att det är frivilligt. Det här är inte riktigt det man drömmer om när man får gå på semester. Jag är glad att du körde första biten. Inte vad jag tycker om det. Det är inte via Berlin i alla fall som Garmin tyckte vi skulle köra. Nej, det är alltid något. När vi väl passerat Hamburg så fann det på bra. Snart så var vi i Obelink i Holland. Då kom vi fram till Obelink. Det hade vi inte planerat, men vi kom på att vi kunde köra den vägen. Vi har talat om att det är ett stort varuhus. Så får vi se. Husbils campinggrejer. Och det var helt vilt. Det måste vara något speciellt här idag för det är bilar precis överallt. Vi är på jakt efter en ny tv så vi får väl se om de har det. Och så ska det ju finnas lite mera saker här så. Risk för att det blir lite tunga i dem. Men ja, vi är inte ensamma i alla fall. Obelink. Olika avdelningar. Jag kommer inte ihåg hur många kvadratmeter det var men så se på det. Det var stort. Ja, men vi vill ha... Är det någonstans man ska hitta bra saker till camping så är det väl i Holland. Vi hade inte mer än in slisarmet. Nej. Som inte visste att vi behövde. Men det fanns inga med handtag. Ja, det gör det säkert någonstans. Man vill ha en som passar i under. Ja. En avdelning bara med tallrikar och glas och sånt. Det är ju smått och fantastiskt om man tycker om sånt. Och det är tydligen många som gör. Av någon anledning. Hur går det, Sol? Har du hittat något du måste ha? Kommer en avdelning med bara campingmöbler. Just när vi trodde att vi var färdiga med avdelningen för trädgårdsmöbler. Och är sådana lättviktsskåp kanske. Hittar man inga campingmöbler man tycker om här då vet jag inte. Finns de inte? Nej, man lite så. Nu förstår jag varför holländarna ska bygga camp hela tiden. Egentligen. Hifi-avdelningen. Strömenheter. Där fanns det tänkt solceller att välja på. Nej, den Ja, heter Reflection. Jaha, Heter den. men det tycker jag så bra ut. Ja, men den heter Eller var inte den? Reflection. Och sådana genomskinliga som var i duschen. Ja, det hade varit bra. Det finns säkert någonstans. Ja. Tar du reda på var? Ja. Det är ett fascinerande kaos. Men det mesta finns. Vi kanske skulle ha ett safarifält.
Istället för hyreshus så kan man köpa ett jättetält. Det går ju också bra. Uterum. Ja, ett rum till. Ett rum till. Och en sovkammare. Och en sovkammare. Och ett rum till. Okej. Vi kanske inte behöver köpa en ny husbil, vi köper ett tält istället. Ja. Ja, jag ser verkligen fram emot när vi ska slå upp det här varje kväll. Detta kommer att bli stas. Ja, vi kommer ju fortsätta att åka som vi gör nu Ja. och liksom flytta oss varje natt. Vart ska vi sova en natt en kvart före? Här blir bra. Nej, skulle inte tro det. Vi sover i bilen då. Ja, jag ska ta petset. Men det är detta vi ser när vi är ute och åker. Att holländarna är överallt och bygger sina läger och nu jag förstår varför. Det är lite kul på sitt sätt. Obeling. Jag kanske skulle sätta på ett taktält på husbilen till Elise. Är du färdig? Ja, helt. Hur går det för dig då, Sol? Åh, jag vet inte. Ja. Det är så mycket folk här, eller hur? Vi hoppar upp i bak igen. Ska vi resa på oss. Du studsar på sig. Studsa där. Mamma. Vad var det du sa om att hålla och släppa loss? Efter det här besöket behövde vi lunch fort. Hur liten var det? Jag har en dyrum, en rulle. En rulle? Ja, jag hoppas jag har fått några pepperoni. Vet man aldrig. Ja, den var inte heller jättestor. Ja, jag fick en Annars har pappa 5 pepperoni typ. kebabbåt. Ja, han kanske delar med sig. Det var inte illa. En kebabbåt. Efter Obelink var vi ganska trötta så vi slog snabbt läger i Bockholt. Här passade vi på att rasta så lite. Hon fick roa sig lite med den nya bollen som mamma redan hade på basen med inne på Obelink. Detta kan väl inte vara något att ha, Alice? Men det var nog inte frukost det, va? Jo. Det var ingenting att ha här. Jag tyckte att de såg bäst ut. Tyckte jag. Det är omöjligt att välja. En sån. Vad sa du? Ska du ha en sån? Ja. Jag tror att det är ett klokt val. Ja, det såg ju väldigt bra ut. Ja. Vad fick du där? Ostbröd. Ja, det var inte förbytt. Tyckte du att du behövde det? Det var bara du som fick det. Ja. Det är för att jag är bäst. Och du får säga det själv, va? Det är för att jag är bäst. Men nu får vi se det här andra då. Det är den här bullgrejen. Om det är som det brukar i Tyskland. Att den delar socker i. Vad säger mamma? Russin är också ganska söt. Ja, men de kanske har sockerfria russin i Hallå. Tyskland. Hallå! Ja. Hallå. Då går vi hem och packar ihop och åker vidare. Du måste äta. Ja, okej. Du menar så. Ja. Det går ju bra. Också. Här har vi stått i natt. Ganska centralt i Bockholt. Det var bra. Precis bredvid en stor park. Den var faktiskt jättefin med. Massa dammar och bäckar och grejer i. Vi här nere fortsätter ställplatsen. Och så finns det tömning och fyllning och toa. Det som inte var bra så fall det var väl att både toaletten och duschen kostade. Jag har aldrig varit med om att toaletterna har kostat förut. Men å andra sidan så var det en billig ställplats mitt i stan. 12 euro för
platsen, så det var ju bra. Nu rullar vi vidare. Här var det stau. Stor stau. Här är det 3 filer som blir 1. Plus att det är en olycka här framme, så det är klart att det går inte jättefort. Alla ska in i en fil. Det är inte så lätt med turordningen här, vem det är som ska vart liksom. Då hade vi kört på ett par dagar, hade ingen brådska, så vi tog ett tidigt stopp den här dagen. Vi stod i en hamn och det var en ganska stor ställplats som låg mitt i hamnen. Hamnen var väl egentligen en vanlig hamn, men båtarna var väldigt annorlunda. De hade platt skrov, fanns inte antydan till köl på dem, men det avslöjar väl egentligen det som naturen runt om så. Att allting här är platt. Även vattnen var ju tydligen grunda och platta, så man kunde inte ha någon köl för då hade man gått på grund. Vi hann även med en liten morgonpromenad i byn, men bagaren var morgontrött så det blev ingen efterrätt här. Sopor var det dock gott om överallt, för de ställde tydligen bara ut på gatorna i väntan på att de skulle komma och hämta. Och så hittade vi några fiskar. Ja, de såg faktiskt ganska otäcka ut. Och god morgon. Nu är vi på väg in för att träffa Alexandra i Paris. Jag kommer till Concorde nu. Vi stannade hos kompisar utanför Paris och så tog vi pendeln och metron in till centrum. Och det är alltid ett litet äventyr att åka metron med sol. Hon åker alltid i ryggsäck så att den liksom trampar på en och det är mycket enklare. Hon älskar den här ryggsäcken. Hon älskar också alla människor som åker metron, men det är ju inte alltid, det är ömsesidigt. Men det brukar gå väldigt bra. Sol. Man snippar sig omkring. Alexandra som vi ska träffa, en tjej från Paris, och vi träffade jag för några år sedan. Hon är långboardproffs och tävlar med hela jordklotet och det är så mycket. Hon har tagit Elise lite under sina vingar. För 2 jular sedan så fick Elise ett paket på posten. Och i det paketet så låg Alexandras longboard. Och sedan dess är hon en väldigt stor förebild. You know what? It's best to come now because there's too much tourists in July and it's even hotter. Yeah. Like now at least it's hot but like it's not crazy. How do you feel about this one? It's a little bit hard. It's normal, you know, like the more you'll do it, the more it's gonna become really, really like smooth, you know. This one I've done it like maybe 80,000 times, I think. No, for real, like this step is like, if the more you do it, then you'll be able to do it like everywhere, you know. Like it's like walking, but you'll see that the more comfortable you get with speed, with going a bit faster, the easier it's gonna be to do this move actually. Because the faster you go, the less balance you require to do dance move. It's weird, but yeah. The next one we can try to do. Do you know how to just do this? Okay. This one is, it looks intimidating because you're jumping, but it's not that hard. Like I really think you can do. And how you do it is that you move your shoulder first and then you jump. So you're, yeah, like that. So now let's try like all the tricks here. And then let's do it together. Yeah. Yeah, I'll hold the wheels. You go. Yes. Good. And then the next step is that's like the next one. Okay, now let's try the combo of the 2 tricks. You got it, you got it. Yep, put it back, yeah. Now jump. Yeah, it's okay. Let's go. Now every time you fail something, you have to do it again. Because the goal is to have the line. This one. That's my favorite. I do it all the time. The one where you cross your, yeah. Ooh, danger. That's how you can do it after. So that's the motivation. So yeah,
what is cool about longboard dancing is that you can always learn new tricks by yourself. You can even invent just by seeing what you can do on the ground, and then why not on the board, you know? Oh my god! You guys are so cute! Thank you so much! I will try them all today. We gotta take a picture together. But next time, you know, next year if I'm going to Norway again, maybe Elise can come with me, because there's a longboarding event there, so she can come watch at Voss. I'm gonna go every year, I think, to Voss. Thank you for this. No, you're more than welcome. Thank you very much. Men jag behöver kolla på videon, tror jag. Ja, hur vill du så kan kolla. Fantastiskt med bubbelvattenautomat i strandpromenaden. Jag vet, eller nej, det går inte, det sprutar jättehårt. Efter en lång och mycket trevlig dag i Paris var det dags att ta sig hemåt. Ofta när vi är i Paris så går vi. För det finns så väldigt mycket att se på. Och den här dagen så var inget undantag. Det är alltid mycket sevärdheter och gatumusikanter. De finns lite överallt. Precis som vanligt så stoppade vi också på vårat favoritpatisserie och köpte marängbakelser. Det är något vi brukar göra här. Vi vet egentligen inte om de är så goda, men de är väldigt kul att se på när de gör dem. Och när vi till slut kom på pendeln så slocknade sol som en glödlampa. Även om hon har haft kul så är det också en lång dag, inte minst för henne.